Hej, den här lektionen handlar om multiplikation och division med 110 eller 1000. Målet är att eleven ska kunna multiplikation och division med 10, 100 och 1000. Här ser vi positionssystemet. Så siffrorna har olika värde beror på vad de står. Vilken plats, så kan vara 4 eller 400 eller 4000 eller 0,4. När du multiplicerar eller dividerar ett tal med 10, 100 eller 1000 ändras siffrornas plats i positionssystemet. Multiplikation med 10. När du multiplicerar ett tal med 10 blir värdet på varje siffran 10 gånger större. Och det betyder att varje siffra flyttas ett steg till vänster. Som jag skriver här, flyttas till vänster. Eller ibland skriver vi att vi flyttar decimaltecken till höger. Exempel, beräkna 10 gånger 5. Så 5 flyttar till vänster. När 5 flyttar till vänster, då blir svaret 50. Vi tar exempel 2. 10 gånger 52,3 och det blir 523 för att alla siffror flyttar till vänster ett steg. Det 50 blir 500. Om vi tar ett exempel till här, 10 gånger 0,41 så också de flyttas till vänster ett steg, ett steg. Då blir svaret 4,1. Division med 10. Här blir tvärtom. När du dividerar ett tal med 10 blir värdet på varje siffra 10 gånger mindre. Då är varje siffra flyttas ett steg till höger. Exempel 2, beräkna. När vi tar 2 delat med 10 så de flyttas till höger. Det blir 0,2. Om vi tar ett exempel till här. 43 delat på 10 så de flyttas till höger siffrorna. Så 4 ska gå till höger. Det blir 4,3. Om vi tar ett exempel till här. 182 delat med 10 då alla siffror flyttar till höger ett steg. Det svaret blir 18,2. Multiplikation och division med 100. Så när du multiplicerar ett tal med 100 blir värdet på varje siffra 100 gånger större. När vi multiplicerar med 10 blir 10 gånger större. Här varje siffra flyttas 2 steg till vänster. Tar vi ett exempel här. 100 gånger 3, det blir 300. För att den har flyttats 2 steg. Tar vi ett exempel till. 100 gånger 6,1, så 6 flyttas 2 steg blir 600 och 0,1 blir 1 blir 610. Så på samma sätt om vi ser att decimaltecken har varit här och de har flyttat 2 steg. 100 gånger 0,358, då decimaltecken flyttas till höger 2 steg, svaret blir 35,8. Här vi när du dividerar ett tal med 100 blir värdet på varje siffran 100 gånger mindre. Då siffra flyttas 2 steg till höger. Beräkna 62 delat med 100, det blir 0,62. Ser vi dividerat med 100, 2 nollor blir 2 decimaler. Om vi tar 4,3 delat med 100, det blir 0,043. Fortsätter vi vidare, tar vi ett exempel till här. 182 delat med 100 och det blir 1,82. Multiplikation och division med 1000. När du multiplicerar ett tal med 1000 så värdet blir 1000 gånger större. Tar vi ett exempel här. 1000 gånger 5,32, det blir 5320. Om vi tar 1000
gånger 0,936, så flyttas de tre steg och det blir 936. Och det är på samma sätt om vi dividerar här, men de kommer flyttas till höger. Exempel, beräkna 124 delat med 1000. Det blir 0,124. För att varje siffra blir 1000 gånger mindre. Det flyttar tre steg. Ta ett exempel till. 45,3 delat med 1000. Då flyttas de tre steg. Det blir 0,0453. Här har vi läxa. Att vi ska svara på frågorna. Multiplikation med 10. Multiplikation med 100. Multiplikation med 1000. Sen division med 10, division med 100, division med 1000. Tack för den här lektionen.